Ja, nu är det bara några timmar kvar till elitseriepremiär för i herrarnas elitserie. Och det inleder med ett hett Stockholmsderby mellan Solna TK och Salk. Och jag står här med två av Solna TKs stora färgstarka profiler, Robin Borg och Filip Pirbic. Filip, kittlar lika mycket i kroppen matchdag som det gjorde när du spelade under proffstiden? Mycket mer nu, för man är inte van att spela lika mycket matcher, så detta är någonting man laddar klart inför och ser fram emot. Det ska bli otroligt kul. Man spelar inte matcher så ofta, så det kittlar ännu mer än tidigare när man var proffs. Robin, du kom upp i morse och precis kommit till Solna TK. Hur är formen? Ja, det är väl låter att se. Nej, men jag har spelat lite grann och det är otroligt kul att komma tillbaka och se alla grabbar. Och det här ser jag fram emot varje år, har jag gjort. Det här blir riktigt kul, tror jag. Och det är två på pappret mycket starka lag som möts idag. Sen vet man aldrig vilka som är tillgängliga. Vi blev lite överraskade här, Torbjörn Denkrön, när vi såg att Elias Ymer kom in alldeles nyss hit. Han kom hem från USA igår. Är det en obehaglig överraskning för er, eller är det bara kul att han spelar? Ja, men då ser vi att dina källor stämmer då, som du flaggade för igår. Och jag sa att det skulle vara otroligt kul att Elias kommer att spela. Även hans bror. Man vill se bra tennis och det är Sveriges bästa spelare. Och komma hit och spela på Solna kan man inte tro när Robin och Pio drog igång detta för 5 år sedan. Så det ska bli otroligt inspirerande och hoppas vi kan bjuda på en bra match. Och Robin, alla man pratar med här säger att Robin Borg är mannen bakom Solnas avancemang från division 4 till elitserien på 4 år. Känner du det så själv? Nej, det är väl hela klubben skulle jag säga. När Pio kom hit och jag kom hit så började vi i division 4 och sen gick det, rullade på och vi sa nej, men vi ska försöka satsa lite på det här och så att såna, våra medlemmar kan se bra tennis hemma och det har varit otrolig resa och alltså otroligt roligt också. PO ska ha all cred. Han lägger ner tid på det här och ja, jag har varit med, jag är väl super senior i det här får man säga, men nej, det är otroligt roligt för mig. Och Fille, du debuterade i elitserien som 16-åring och nu är du 34 år. Vad är skillnaden då nu? Ja, det är rätt många mer kilo och lite mer skägg och lite annat. Men ja, det är jättestor skillnad. Jag spelar för 5 klubbar och alla har haft olika mål med elitserien. Och det gör den rätt så härlig att alla har olika mål från vinna SM-guld till bjuda på sina medlemmar och yngre spelar på bra tennis som sammanhållning. Men jag kan nog säga att det har gått tillbaka och är nog minst lika kul som när jag var 16 år för att man blivit ung på nytt. Och ni vet det att Filip Pirpic, han låg runt 160-strecket som bäst på rankingen, tog 2 challenge-titlar och 7 future-titlar och avslutade proffskarriären med att göra Davis Cup-debut. Fantastiskt! Ja, det är absolut. Det hade lite fel. 190 var som högst, men fantastiskt kul, fick möta Serbien och representera Sverige i Davis Cup. Det är någon, allting man har drömt för. Otrolig häftig inramning kring matchen. Jag gjorde väl rätt bra ifrån mig fast det är en förlust ändå. Så för mig någonting att komma med hela livet. Så jävligt kul. Robin, jag vill inte säga att ni är ett ålderstiget lag utan jag vill föredra att säga att ni är rutinerade. Och ett tecken på det fick vi kanske igår på Facebook där du efterlyste en fysio till den här matchen. För att Emma Ståhl Johansson som är en normala fysio, hon har gått och skadat sig. Har ni fått tag på någon? Ja, det har varit lite tunt med det men vi jobbar på. Nej, men vi är ju lite äldre och vi behöver lite mer hjälp. Eller vad säger du? Ja, absolut. Eller vi har mycket muskler som måste ta hand om. Ja, eller något annat. Nej, men vi kör med Linnex hela vägen nu. Så det blir bra. Till sist, bara några timmar kvar till match. Är det någonting ni har att säga till tennisälskarna i Stockholm? Elias Ymer på plats, är Sveriges bästa tennisspelare och ett hett Stockholmsderby med förhoppningsvis fulla läktare. Bra tennis, som sagt 4 matcher igång samtidigt så det kommer aldrig bli tråkigt någonstans. Det är alltid lite hettare till på någon bana så kom och kolla på bra tennis. Och hoppas på drag. Exakt, vi hoppas på drag så kom hit till Solna TK för det finns fortfarande tid att komma hit och heja på Solna eller om man vill heja på Salk. Bara det blir grym stämning. Tack ska ni ha och lycka till.